ska det handla om det här. Och det här. Varför allt? Välkommen säger vi till Per Ahlberg. Hej, hallå. Vad är det som är så spännande med käkar och mundelar och sådär? Så här va. Vår egen kroppskonstruktion, det där man ser i spegeln varje morgon, om man är vaken nog, är alltså delar av vår kropp som byggdes upp av evolutionen för mer än 400 miljoner år sedan hos tidiga förfäder till oss som var en sorts fiskar. Innan dess såg våra förfäder väldigt, väldigt underliga ut. Tänk er någonting med liksom en rund mun så här för några käkar och inte två snygga näsborrar utan ett enda stort hål rakt in i ansiktet i mitten. Vi har kommit ifrån där och det kan vi vara glada för. Nå, vad jag jobbar med min forskning är att förstå vad som faktiskt hände. Hur byggdes våra förfäders ansikten om för att bli sådana som de är nu? Hur kom käkarna till? Och var kommer våra tänder ifrån? Kan man säga att du försöker göra, du vet, en sån här IKEA-beskrivning steg för steg? Hur det gick till från det här runda hålet och ena näsborren till tänder? Ja, det kan man nog säga. Det är väl en bra beskrivning. Dels så kollar vi på fossil från just de här väldigt tidiga ryggradsdjuren. Och på så sätt får någon sorts grepp om hur har instruktionerna förändrats? Om man säger så här, för om vi går tillbaka till det där med IKEA liksom möbelns hopsättning, det handlar ju inte bara om bitarna som ska sättas ihop. Det finns också instruktionsblad med om hur det hela ska göras och vilken ordning det ska vara, hur man ska dra med den där. Och det är liksom det handlar om. Mm. Hur har instruktionerna ändrats för att bygga om vår anatomi på det här sättet? Men då använder ni såklart svinkola maskiner. Givetvis. Jag menar, vad vore vetenskap utan svinkola maskiner? Vi arbetar med en väldigt speciell röntgenapparat, en så kallad synkrotron. En så här jättestor, flera hundra meter bred acceleratorring för elektroner. Den här finns nere i Frankrike, i Grenoble. Den går inte att ha hemma. Grejen med denna är att man kan göra väldigt, väldigt högupplöst skiktröntgen med alltså fruktansvärd detaljskärpa. Vi kollar på den inre strukturen i fossila ben. Tänder i fokus. Tänder, precis, framförallt tänder och käkar, va? Med en detaljskärpa på 1/1000 millimeter. Räcker det ens att visa så här? Så lite? Mm. Ni vet hur stor en millimeter är liksom så här. Mm. Om man tänker sig att en millimeter var en meter. Mm. Då skulle en tusendels millimeter vara sådär mycket, va? Ah. Så jag förstår vilken fin detalj det handlar om. Så vad vi kommer att se här är alltså block ur käkarna på ett par olika av de här tidiga benfiskarna som roterar runt så ni kan se vad som pågår. Det är så färgglatt. Yes, ja, men precis, lite roligt ska man väl ha också. Showtime. Här har vi alltså en tandben av en fyr som heter Lophostius. Och man plockar bort bara olika grejer här. Så det är blodkärl här nere. Det där gör att vi kan se precis hur benet har växt och om till exempel tänder har tappats och ersatts så kan vi se det, för det bildas liksom små R inuti benet. Det här är fossil som är mer än 400 miljoner år gamla och ändå kan vi se precis den inre strukturen i benet, hålrummen där alla cellerna låg, hela faderullan, precis som det var en nulevande organism. Men det är ganska härligt ändå att tänka att de för över 400 miljoner år sedan kanske också, fast de simmade i vattnet. Ja. Ja, simmade i vattnet och vickade på sina lösa tänder en gång i tiden. Ja, absolut. Asbra. Tack. För all del, tack själv. Ska vi säga hej då? Yes. Hej då.